För att ladda ner vårt kostnadsfria fotoprogram, klicka här på första sidan. Här kan du ladda ner Windows, Mac och Linux. Jag har en normal PC så jag trycker på knappen där det står Windows. Tryck Kör för att installera med detsamma. Nästa fönster som kommer upp är installationsguiden och här är det bara till att trycka på nästa. Här ska du godkänna användningsvillkoren. Tryck på Jag godkänner. Här väljer installationsguiden automatiskt var programmet blir sparat. Tryck på nästa. Så blir programmet installerat. Hur snabbt programmet installeras beror på hur snabb internetuppkopplingen är. Nu är programmet färdiginstallerat, så ska vi bara bestämma om vi ska göra en skrivbordsikon för programmet, för CV PhotoView som är ett gratis bild- och redigeringsprogram och om vi ska starta programmet med detsamma. Tryck Slutför. Så går du till skrivbordet och hittar dina två nya ikoner, en för beställningsprogrammet och en för CV PhotoView. För att starta programmet ska du bara dubbelklicka på ikonen så kommer du upp på din skärm. Så här ser programmet ut och här kan vi beställa många olika produkter. Du kan beställa bilder, förstoringar och canvastavlor, CV-fotoböcker, fotokalendrar och här kan du själv bestämma startmånaden på din kalender, kort och invitationer och fotopresenter.